Det var i slutet av februari hemma i Sundsvall och jag hade bestämt mig för att under 2 dagar nöta och återigen nöta i jakten på de där riktigt stora gäddorna. Jag var ensam, isen var lite sådär och fisket hade varit riktigt trögt de senaste dagarna. Men jag visste att någonstans där ute så simmar de större gäddorna. Frågan var bara om jag skulle lyckas lura dem. Våga och vind. Kliv igenom och försvinn. Jag är faktiskt en av de som tror stenhårt på så här saker. Att skänka inget så får jag inte. Men idag känns det ju ruskigt tungt att behöva skänka bort hälften av snusdåsen. Ja just det, jag hade ett tips jag till er. Försök att tänka på den här ute. Se till att ha med en kebabtallrik. Alltså... Ja, det är jag tycker det kanske är bland det viktigaste man bör ha när man insmetar en riktigt bra kebabtallrik. Har man inte det, då är man ju för fan borta. Nej, det var trögt nu. Men. Har man inget bättre för sig så är det bara att nöta på. Tänkte ge den här platsen en chans nu i 2-3 dagar. Tänkte försöka hålla mig på exakt samma plats. Så får vi väl se. Oddsen ökar i alla fall. Att jag ska hugga om jag är på samma ställe. Den är riktigt stora. Någonstans här finns han. Övertygad. Efter många timmars väntan så kom då äntligen dagens andra fäll. Det blev det sista för dagen och dessutom var fisken mindre. Men jag skulle ju tillbaka imorgon, så vad gjorde det? Klockan hade precis slagit 6:30 när mina ismetterspön var utsatta. Solen började titta fram bakom trädtopparna och chansen för att få en riktigt fin dag ute på isen var stor. Nu skulle drömmar bli till verklighet. Snusen är mäskad i hålet. Och nu ska jag ha en kopp kaffe. Sen är det väl bara invänta ett fäll. Det brukar komma när man pikar så att det är väl ingen högoddsar att det smäller till här snart. Det tror jag inte. 08:40. Fortfarande inte hänt ett skit. Det är märkligt. Ja, äntligen. Nackdelen med att vara själv ute på isen är att det kan uppstå problem vid landning av gädda. Det gäller att tänka rätt hela tiden. I det här fallet hade jag glömt att sätta på mina handskar som jag använde vid järlgreppet. Det får jag sota för. Samtidigt som jag står här som ett fån så ser gäddan sin chans att sticka och han tar den. Nu klantar man så. Fan. Skulle jag på med handskarna igen. Ja, den där bommar man ju. Alltså,
Jag har haft 3 fäll på 2 dagar nu och samtliga 3 har varit i samma hål faktiskt. Värt att notera. Men jag skulle inte behöva sörja den tappade gäddan någon längre tid, utan en kvart senare, i samma veva som det blev lite fart på brasan, så var det dags igen. Det här är fan helt otroligt. 4 fäll på 2 dagar nu och samtliga på den här. Ja, vi får se om jag får upp den här gången. Handskar på direkt. Gäddan gå. Oj. Han behöver inte vara så jävla liten. Han gör ändå några rusningar. Jag är inte rädd för iskanten här. Vägrar att ge sig. Men om jag bara får ta upp och kolla på dig så ska du få åka tillbaka sen. Jävlar vilken rusning. Oj, en fin bit. En fin bit. En riktigt fin bit. Jag får fan inte upp han i hålet. Nej. Garanterat min största ismetet om jag skulle få upp han. Ingen snabb. Kära gud, låt mig få upp den här nu då. Kom upp hit. Boom shakalaka! Boom shakalaka! Boom shakalaka! Nu snackar vi pike! Yeah! Äntligen den gäddan! Åh, vad gött! Oj, vad gött! Yes! Yeah! Nu snackar vi! Äntligen! Satjök, vad gött! Yes! Vilken jävla fisk! 960! Men du! Yes! Fy fan vad gött! Åh! Äntligen! Lite storlek. Men lite surt att han var på 9,55. Men, vad fan, jag är nöjd ändå. Vilken fisk! Vilken jävla fisk! Efter att ha varit uppspelt som ett barn på julafton i några minuter så var det inte helt fel att sätta sig vid elden, käka lite lunch och bara samla tankarna för en stund. Det känns kul att få en lite större gädda. Och den känner jag att jag är värd. Jag har nött på sig något helvete i vinter. Nu var det 4:e dagen i rad jag var ute. 2:a dagen i rad jag var ute själv. Och vet man bara en plats där det går stor gädda så är det bara nöta. Nu trodde jag förvisso inte att det här stället skulle leverera. Jag hade inga förhoppningar om något sånt här. Jag visste att det togs gädda på 10 kilo här i somras, men ja, jag vet inte, jag tog det inte riktigt på allvar ändå. Timmarna gick och det var trögt fiske. Tanken slog mig flera gånger på att jag skulle plocka ihop och gå hem. Jag hade ju trots allt slagit nytt PB och jag var nöjd. Men samtidigt satt jag där och spelade på ett drömscenario i huvudet. Kommer ni ihåg den här gången när Jonsson först fick en på 9,5 och sedan plockade en på 12? Det var den drömmen som gjorde att jag stannade kvar och det var rätt beslut. Det har inte varit någon mer fäll sen dess. Ett vindfäll hade jag. Men man kanske inte ska förvänta sig så mycket mer när man har fått en sån där fin. Ja, nu är det väl ett vindflagg igen. Oj! Är det fisk? Den måste ha gått in i gräs för den känns ganska tung. Den
här har nog stått och gått ett tag för att nästan ingen lina kvar. Nej, lugna dig. Här måste jag pressa lite. Men alltså den känns inte liten ändå. Det här är nog fan en bra fiskidé. Ja. Det är fan en grisjävel till. Den rusningen, den är enorm. Oj, oj, oj. Snälla, låt mig få upp den här då. Vilken jävla fight. Oj, oj, oj. Alltså den här går bättre än vad det förra fick på 9. Den här är fan brutal. Det här är fan det värsta jag känt. Den måste vara större än den förra. Jäklar vilket jävla gap. Dra åt helvete. Vilken jäkla rese. Hur fan ska jag få upp den här? Det är det största jag sett. Wow! Titta på fiskjäveln! Inte sant? Vad blöder som en... Ja, vad säger man? Helt sjukt att få slå dubbla PB:n på en dag. Först 9,5 och sen 14,5. Det är ja, sjukt. Och det kommer aldrig hända mig igen. Jag får be om ursäkt för att gäddan ligger där han ligger. Men till mitt försvar så var jag faktiskt själv. Det var 9 plusgrader ute. Och den låg ju faktiskt i snöslask. Så att den klarade sig galant faktiskt. Jävla sjukt fiske. En fantastiskt vacker och fet dam som var otroligt rolig att fightas med. Förutom att han rev sönder tömmen som ni kan se här. Det är en riktigt fin blodansamling från min tömme. Men det roligaste av allt måste ändå vara att få se att den mår bra, släppa tillbaka den och veta att det här som jag nyss har upplevt, det kommer någon annan få uppleva en vacker dag. Vilken jävligt sjukt bra. Det är inte sant. Och det här var det värt. Hur fan toppar man det här? 14,50. Och en på 9,55. Det är blodigt. Det är blött. Det är jag ensam på en is. Och det är riktigt tjocka, fina damer. Nej, fy fan. Nu packar jag ihop och går hem, ja.